Samma kväll ser vi också den sanna historien om drottning Victoria i långfilmen Hennes Majestät Mrs. Brown 00:30 om en vecka. Nu Rapport. God kväll. Idag är det exakt ett år sedan Sverige skakades av kravallerna under EU-toppmötet i Göteborg av polisens skott vid Vasaparken. För att uppmärksamma årsdagen anordnades ikväll en demonstration som sen övergick till fest. För ett år sedan fick många demonstranter se sina budskap försvinna bland svarta luvor och konfrontationer med polisen. Ikväll hade cirka 1500 demonstranter samlats med hopp om att de delvis nya budskapen ska nå fram. Vi fört fram det jätteviktiga budskapet för rätten att demonstrera utan att bli attackerad av polis. Vi försvarar de demokratiska rättigheterna och vi kräver ompröva likhet inför lagen, ompröva domarna. Demonstrationen gick förbi den plats där tre personer skottskadades just denna dag förra året. Medvetet har man undvikit avenyn där kravallerna drog fram. I kvällens tåg rådde god stämning och polisen höll låg profil. Och i grönområdet vid Vasaparken kom så småningom den Reclaim-fest igång som aldrig blev av för ett år sedan. Vi firar att för ett år sedan demonstrerade 50 000 människor sammanlagt fredligt mot EUs nyliberalism och flyktingpolitik och att den antikapitalistiska rörelsen sedan dess bara har växt i världen. Centerpartiet presenterade idag en helomvändning i sin familjepolitik. Partiet vill höja barnbidraget till det dubbla de första 5 åren och låta föräldrar få rätt till 50% tjänstledighet. Partiet föreslår dessutom både höjt golv och tak i föräldraförsäkringen och endast en garantimånad. Idag inträffade flera dödsolyckor på vägarna. Bland annat omkom 2 personer söder om Vadstena i Östergötland. Här omkom 2 män i en personbil vid 17-tiden idag. 7 kilometer söder om Vadstena i Östergötland på riksväg 50 kom männen i bilen av okänd anledning över på fel sida och frontalkolliderade med en långtradare. Långtradarchauffören skadades lindrigt och fördes till Motala lasarett. Och i Långserud mellan Årgäng och Karlstad i Värmland körde en norsk linjebuss av okänd anledning av E18, också det vid 17-tiden. Ja, bussen har gått av vägen här i en svag vänsterkurva. Och jag vet, kan inte säga vad som har hänt. Om han har fått punktering eller om han har somnat eller någonting, det vet jag inte. Och gått emot en vägbank och flög över en sidoväg och landade här nere i ravinen här. Ingen omkom, men 13 passagerare, varav flera svenskar, skadades. Några av dem svårt. De fördes till sjukhus i Karlstad, Arvika och Fredrikstad i Norge. På riksväg 45 utanför Bure i Västerbotten omkom en man i 30-årsåldern vid en kollision mellan en personbil och en husbil. Och vid Tomelilla omkom en 37-årig man och 3 personer skadades allvarligt när 2 personbilar frontalkrockade i eftermiddags. Det blir fortsatt socialdemokratiskt styre i Tjeckien, det visar resultatet från det parlamentsval som idag avslutades i landet. Socialdemokraterna gick visserligen bakåt, men blev största parti med drygt 30% av rösterna. Den nya regeringen kommer med största sannolikhet att ta landet in i EU. 2004 är det meningen att Tjeckien ska bli medlem i unionen. Idag möttes Danmark och England för att göra upp om vilket lag som skulle gå vidare till kvartsfinal i fotbolls-VM. Och i och med det här 3-0-målet som också blev slutresultatet stod det klart att det är England som går vidare. I den andra åttondelsfinalen tidigare idag besegrade Tyskland Paraguay med 1-0. Nu är det dags för en väderprognos. Ja, imorgon så ger en högtrycksrygg växlande molnighet och rätt så soligt väder i
Götaland. Det bildas lite stackmoln mitt på dagen och det gäller även i södra Svealand. Sen när vi söker oss norrut så bildas mer och mer moln och risken för skurar ökar. Det kan även förekomma något lokalt åskväder. Och längst i norr har vi en front som ger rätt så mycket regn eller regnskurar. Temperaturen är i morgon runt 20 grader och längst i norr blir det lite lägre. Med det tackar vi för oss och om ni vill så ses vi imorgon igen. God kväll.